Socialkontoret är en av våra förvaltningar som har ett väldigt brett uppdrag. Man har som uppdrag att ge vård och omsorg till äldre, stöd till personer som har antingen psykisk eller fysisk funktionsnedsättning, eller stöd till enskilda och familjer. Ungefär 3600 personer jobbar i de här verksamheterna som finns över hela kommunen. Och den som är chef över alltihopa är Katarina Wikström. Välkommen hit. Tack så mycket. Och vi ska prata om en massa saker, men vi ska börja med att prata om en ganska viktig förändring som trädde i kraft den 1 juli i år, nämligen förändringar i den nya socialtjänstlagen. Kan du berätta lite grann om det? Absolut, det är alltså en uppdaterad lagstiftning som gäller för oss inom socialtjänsten, som är väldigt mycket inriktad på att vi behöver jobba mer förebyggande, vi behöver vara närmare invånaren, vi behöver ge stöd som är mer samordnat och ett tidigare stöd. Så väldigt mycket fokus på invånaren och att vi ska vara mer lättillgängliga och att hjälpa till att stödja innan bekymmer uppstår eller innan de har vuxit sig stora. Så det är den stora förändliga intentionen med lagstiftningen. Praktiskt har vi naturligtvis förändrat lite paragrafer och annat i delegationsordningar, men det stora jobbet kommer göras med andra förvaltningar, med skola, med kultur och fritid och hela kommunen, men också med andra aktörer, inte minst regionen, polisen och andra som kan bidra till att vi kan tillsammans jobba mer förebyggande och komma närmare individen och ge stöd och hjälp tidigt. Ja. Så mer samordnat, mer förebyggande nyckeln. Kan du ge något exempel? Hur har den här nya lagen påverkat verksamheterna? För jag gissar att ni har jobbat med det här ett tag. Vi har jobbat med det ett tag, men det vi gör nu är att vi försöker och fortsätter utveckla vårt samarbete med andra. Vi har ju träffat skolan och kultur och fritid framför allt för att titta på hur kan vi jobba tillsammans än mer närmare. Det vi gör också det är att vi har ju mycket på plats av den förebyggande verksamheten, mycket stöd och råd och hjälp att ge till individer. Men vi just nu så fokuserar vi på att informera om så man känner till att det finns hjälp att få, det är gratis, det är tillgängligt och vi finns där oavsett vilket läge i livet man befinner sig. Vi har ju många förebyggande verksamheter som redan finns på plats. Exempelvis gruppträffar för barn och unga och egentligen under hela skedet. Kan du ge några fler exempel? Ja, men naturligtvis ungdomar och barn är jätteviktiga och där har vi olika typer av grupper för familjer och för barn för att ge det stöd som är så bra som möjligt utifrån situationen. Sen har vi också väldigt mycket verksamhet för äldre. Bland på vårt seniortorg har vi fokus på mycket förebyggande verksamhet och då är det mycket stöd i hur man bibehåller hälsa, hur man också kan få olika hjälpmedel att funka och annat. Så det är både information och stöd, praktiska råd i hälsa, kost, men naturligtvis väldigt mycket gemenskap. Det var för äldre, för de som har inom socialpsykiatrin hos oss har vi en mötesplats som heter Castor som också är väldigt viktig och det kan vara väldigt viktigt för personer bara komma ut och träffa någon. Men också när man väl kommer dit så finns det möjlighet att få gemenskap och att även få göra saker som känns meningsfulla och även lära sig nya saker. Du pratade ju lite grann om seniortorget, men under förra veckan så hölls det också någonting jättetrevligt som kallas för seniordagarna. Kan du berätta lite mer om vad gör man där? Ja, men det är vårt årligen återkommande event då vi träffas på 3 olika platser i Skellefteå där vi träffar seniorer. Och det är både att vi har möjlighet att informera om våra verksamheter men framförallt att det är företag och civilsamhälle som kan träffas och visa vad man kan göra tillsammans, vad det finns för tjänster och vad det finns för stöd att få. Jättefina dagar med både föreläsningar, mycket inspiration och mycket gemenskap som brukar uppskattas av våra seniorer. Vi ska växla ämne lite grann och komma in på den jättestora frågan som handlar om kompetensförsörjning. Där har ni tagit fram ett väldigt intressant koncept som ni kallar för lärcentra. Vad är det för något? Ja, men lärcentra har ju funnits i flera år som i våra verksamheter och det har varit vårt lärandestöd. Så framförallt till vård och omsorg till att börja med, men vi har tänkt även utöka det. Och vi kallar det för lärcentra för att det är flera
lärcentrum samlande under en hatt, brukar vi säga. Det är flera nivåer av kunskap man kan få. Och det är ju för att vi behöver se till att de människor som kommer in i våra verksamheter, som kanske inte har grundutbildning inom omvård, att de ska få med sig de färdigheter de behöver. De ska veta hur man både praktiskt utför arbete, de ska kunna veta hur man gör det utan att skada ryggen. De behöver veta om bemötanden, de behöver känna till basala hygienrutiner. Det är ganska många delar man behöver känna till för att kunna jobba i våra verksamheter. Men på lärcentra finns det också möjlighet att prova på den teknik som finns ute bland de äldre inom hemtjänsten och annat. Man kan också testa, man kan ta med sig, det finns lärboxar som är paketerade med olika ämnen. Kan man ta med sig till sina arbetsplatser och på en arbetsplatsträff kanske titta på hur man lägger om sår eller annat. De är fullt utrustade med det man behöver för att just fördjupa sig inom ett visst ämne. Så lärcentra är en jätteviktig verksamhet för att kompetensförsörja våra verksamheter. Och apropå lärande då, ni medverkar ju också på Nyhetsmorgon den 30 september där ni fick möjligheten att prata om hur man ska förhindra fallskador. Vad är det för tips ni lämnar då? Hela Sverige? Ja, men att undvika fallskador är ju jätteviktigt. Det är ju så att många äldre blir ju naturligtvis mer bensköra, men det är ju svårare med balans, svårare med syn och så, vilket gör att man mycket lättare faller. Och det är inte alltid så att man faller bara när det är halkigt ute, man kan falla i hemmet. Så att vi försöker sprida kunskap och information hur man gör för att undvika det. Naturligtvis praktiskt som att plocka bort alla mattor som är lösa i hemmiljö. Men allt från också hur man tränar balansen och styrka. Det finns det jättefina verktyg åt och till. Bland annat en app som Umeå universitet har utvecklat, Säkra steg, som kan hjälpa till med balansen. Man kan lägga upp ett eget program som senior där. Eller vem som helst för den delen för att träna balansen. Superspännande. Och som sagt, fokus just nu för oss det är den nya socialtjänstlagen. Det här med att man ska jobba förebyggande och jobba tillsammans med andra verksamheter. Så mycket spännande händer, Katarina. Mycket. Tack för att du kom till min nyhetsinslag. Och tack till alla er som har lyssnat och vi syns igen om ett par veckor med ett helt nytt ämne. Tack så mycket.